Jag kommer nog aldrig kunna beskriva hur lycklig det gör mig att packa min väska, lassa in den i bilen och åka norrut. Det är verkligen som att komma hem igen. Härligt, då sitter du bak där. Och äter gottis. Fantastiskt. Resan börjar strax. Äntligen mot norr. Titta! Åh! Hur mår ni? Jag hoppas att ni mår bra. Själv sitter jag i bilen. Som bokstavligt talat är proppfull med grejer. För nu har det äntligen blivit dags för en roadtrip till Norrland. Det är jag, min mamma och min pappa som åker den här gången. Och vi har hunnit ungefär en timme utanför Stockholm nu. Och det är så mycket sol, så att jag måste dra på mig de här faktiskt, för att jag blir lite sådär snöblind annars. Alltså det är ju bara fält och åkrar med massa snö på, så skiner solen på det och så försöker man ju så sitta och koncentrera sig och köra bil. Och vi har ju en ny bil också. Ni kanske får en liten car tour sen när vi kommer upp till stugan. Just nu är det ju bara ett kaos här bak, för att vi har ju proppat in mat, resväskor och allt annat. Skidor har vi också, för vi kanske kan åka skidor. Så det är väldigt mycket kaos. Men mina föräldrar i alla fall, de är ju inte, ja, de är inte här som ni ser. För de är nämligen inne och handlar lite saker som vi hade glömt. Och sen ska vi fortsätta åka i kanske en halvtimme innan det är dags för kaffe. Jag är så sugen på en stor varm kopp kaffe. Så att det ska bli väldigt, väldigt mysigt. Men först och främst ska vi ta oss utanför, ja, men civilisationen lite mer. För att det är lite för mycket folk här, om ni frågar mig. Jag vill ha lite mer folk tomt. Så det är planen. Så vi ses helt enkelt när det är dags för kaffe. Jag har fått en present. Ja, visst är de härliga? Gud vad mysigt. Du bara starta den lilla bilen. Just det, sen, jag har ingen nyckelring. Vi ska ha nyckelring till bilen. Nej, har ni köpt en liten Kent? Tada! Oj, det, vi måste ta det här hållet, solen är där. Kristoffer kommer bli så avundsjuk på den här. Han älskar Kent. Underbart. Plötsligt. Men det här var ju inte så genomtänkt. Nej, just det. Det blir lite svårt. Ja, jag kan fixa det. Vi ska inte djureskog istället. Det här är grejer det. Nu är det ändrade planer. Mamma är jättehungrig. Hon såg ett djureskog, så vi ska in här och äta innan vi åker vidare. Lunchen är uppäten, så nu ska vi åka en liten bit och sen blir det fika, lite kaffe och kanske något gott att äta. Dags att hoppa in igen. Oj, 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 oj. Ett helt dunbolster har man här i framsätet att krypa ner i. Färden fortsätter. FF. FF. Färden fortsätter. Vi får se här då. Nej, men titta, här är ju CD-skivor. Ja. Vad trevligt. Här finns allt möjligt. Madonna. Roxette kanske. Oj, oj, oj. Jag har nog inte lyssnat på någon CD-skiva på länge. CD är inte så dåligt. Men hur ska jag få upp den? The struggle. Nu ska vi se om jag klarar skivan och sätta in den här också. Det listar ut hur radio funkar. Ja, herregud, hur ska jag göra det då? Det här är ju jättesvåra grejer. Ska vi hitta någon sorts knapp här? Finns det ingen on? Jag lägger bara in den här, får vi se vad som händer. Nej, den vill inte. Ska jag trycka där? Ja, gör det. Vill inte ändå. Du trycker in den lite till. Och titta, den börjar äta. Nej!
nu göra? Vi måste ju... Vad är det här? Men nu försvann den nu. Ja, nu försvann det, men det här är ju vanlig radio. Det här var för svårt. Men vi har i alla fall musik av något slag. Kan man inte trycka på den igen? Tryck du verkligen på den här längst till höger? Jag känner mig loser. Tönnebro nästa. Tönnebro och kaffe nästa. Nästa, precis. Jo, jo, jo. Det blir gott. Nu är man väldigt... Ja, precis. Kaffepunkt nu. Har du kaffetermosen där borta? Jag har kaffetermosen här. Här har den varit hela tiden. Där. Du har suttit och suktat. Ja, gissa om jag har. Vi har kommit fram till Tönnebro. Vi har muggarna här såklart. Och kaffet har vi också här bak och lite varmvatten. Så nu fick kaffe äntligen. Äntligen, det blir gott. Det timmar. Ja, det har vi. Vad är det där? Det var en liten antenn. Jaha! Det är bara för att vi har på med radio så mycket. Ja, jag och mamma kan ha råkat förstöra CD-spelaren. Ja. Inte alls bra. Inte alls bra. Vi skulle fixa med... Vi skäms. Pappa har nästan löst problemet. En CD går att spela nu av två som är inmatade. Men den andra sitter där någonstans. Sitter den och kila så att vi kan bara lyssna på en CD nu? Ja, ta det. Åh, det är inte alls bra, mamma. Vi kan bara lyssna på en CD nu. Dansbandsedeln. Nej. Det årliga kaoset att hitta fikan på början. Sockerkakan är fortfarande inte hittad. Fortfarande ingen sockerkaka. Jag vill ju ha sockerkaka för en gångs skull. Jag har inte ätit sockerkaka på 10 år. Idag skulle vi festa. Du leta en stund. Hurra! Blir det fika? Äntligen! Är kniven? Men det hade du. She said I won't be back in a while. Don't wait. Already packed a bag. Call the cab. Need space. Lite förarbyte. Är det du som kör? Ja. Första gången. Och nu ska vi rengöra här. Nu har vi kommit fram, vi kommer dock inte fram hela vägen så jag ska faktiskt ut och skotta nu, väldigt, väldigt mysigt. Så det ska vi börja med, skotta oss fram till huset. Let's skotta the driveway så att säga. Locked the gates. I should have thrown away the key. Then I'd be fine with this. To be the end for you and me. Med bilen i snön och vi får inte lossna. Så vi tänker att vi packar ur nu. Det är ju väldigt mycket packning i den här bilen. Vi har ju bland annat en grill. Och jag tror att det är uppåt 20 liter vatten. Oh, livet i norr. Lite, lite kämpigare. Men också lite, lite bättre. Sådär. Där är nyckeln här. Och det är bara en liten...
bit kvar till Boden. Så ni jävlar hugger vi. Alltså det här känns verkligen som att komma hem. Ja, nu ska jag fortsätta packa in. Vi har ju massor med mat och även lite annat som behöver flyttas från bilen in till stugan. Så let's get shit done. Kolla, molnen bakom solen har precis gått ner. Jag ska försöka dra upp min drönare så jag kan få det här på bild. Gud, jag fick så himla fina vyer. Jag kan tyvärr inte visa dem nu för att jag måste skicka in det till lantmäteriet. Och så tar det ju typ 60-70 dagar innan jag får något godkännande. Men det här kommer jag absolut försöka inkludera i min monthly vlog på min engelska kanal. Kolla mamma. Stjärnorna syns redan och det är inte ens, alltså solen har precis gått ner. Det är inte ens mörkt. Ja. Låser vi bilen för idag. Allting är hämtat.